sekunder. Okej, klockan är slagen. Ordning i klassen. Ja, ni lyssnade faktiskt. Talanger jag har, lärartalanger. Varmt välkomna till det här seminariet i regi av Stiftelsen Tryggare i Sverige. Sitter i samverkan med flera som handlar om Business Improvement Districts. Vad det nu är. Frågeställningen är, kan det vara en modell för att minska brottsligheten och öka tryggheten? Jag heter Magnus Lindgren och är generalsekreterare för Stiftelsen Tryggare i Sverige. Jag kommer agera moderator för det som sker här inne i lokalen. Min kollega Jonas Lindberg kommer moderera det som sker via sociala medier. Och med tanke på den låga medelåldern så utgår jag från att alla har Twitter, eller hur? Och har man Twitter så följer man oss. Det är ett måste. @TryggareSverige. Och sen den här då hashtaggen. TSALM16. Ja, jag knappt själv. Men vi använder den. TSALM16. Och jag kan ju skryta lite. Vi är ingen stor organisation. Vi har inte mycket muskler. Vi har framförallt inga pengar. Ändå var vi snackisen på Almedalen i måndags. På Centerns dag, de tycker inte om oss. Trea kom Lärarförbundet, tvåa kom Centern och etta kom vi. Så att, ja, tack. Ja, så att, hörni, vi försöker, det är mycket, vi har många som följer oss. Det är ett flöde, det är ju ett, som ni har märkt under de här dagarna. Det är ju ett enormt intresse kring de här frågorna som jag och vi inte har upplevt tidigare. Trygghet trendar ju som begrepp och hur många seminarier är det inte med fokus på bostadsfrågor, stadsutvecklingsfrågor och så vidare. Intressanta, viktiga frågor. Vi ska försöka bidra utifrån vårt perspektiv med några pusselbitar i bästa fall. De som medverkar vid det här seminariet är Anna Nyberg som är fastighetsutvecklingschef på Vasakronan. Det är Per Eriksson, vd, sitter i samverkan. Det är Helena Olsson, stadsutveckling och samhällschef på Fastighetsägarna i Stockholm. Och sen har vi våra eminenta politiker från Stockholms stadshus, Roger Moget och Cecilia Brink. Välkomna hela gänget. Och välkomna ni här också. Och tystnad tas som medgivande så att vi hoppas att ni inte är tysta. Vi hoppas att ni inte håller med, för då är det så tråkigt. Då blir det ytterligare en av de här tråkiga debatterna. Utan nu ska vi skruva till det lite. Så att, tyck till, tänk till. Är ni blyga så twittrar ni in frågor. Annars så kör vi så här, handuppräckning och så vidare. Upplägget på det här seminariet är att jag kommer först dra lite bakgrund. Vad är ett BID? Varför ett BID? Hur ett BID? Så att vi har ett underlag för den fortsatta diskussionen. Sen ska vi höra våra tjänstemän från Vasakronan, Fastighetsägarna och City Samverkan. Och sen har vi förhoppningsvis identifierat ett antal nyckelfrågor som vi ska försöka få våra politiker att tycka till om och tycka olika om gärna också. Ja. Då är upplägget. Nu vet ni vad som ska hända. Några korta ord om Stiftelsen Tryggare Sverige för er som inte känner till oss. Vi är en oberoende tankesmedja som jobbar med frågor som rör just trygghet, brottsförebyggande arbete men också brottsofferfrågor. De går ju ihop med många av de där olika sidor av samma mynt. Vi tar inte statsbidrag och då frågar ju vän av ordning, jaha, hur finansieras ni då? Vi är politiskt oberoende, vi är, finansieras på två sätt. Det ena är att vi samarbetar med näringslivet utifrån ett CSR, hållbarhetsperspektiv. Samtidigt vill vi ju inte sitta i knä på näringslivet. Så vi tar bara 100 000 per företag år. Det innebär att om någon har synpunkter på vad vi gör, hur vi gör eller när vi gör det, så tackar vi för gott samarbete och går vidare. Vi har aldrig behövt göra det hittills. Det andra sättet är ju att vi också hjälper kommuner och företag och andra aktörer att utveckla de här frågorna.
Men till skillnad från vinstdrivande företag så behöver vi inte ta 2,9 i timmen eller 1,9 i timmen, utan vi tar 900 spänn i timmen. Vi är tjänstemän som nu kan göra det som vi hade svårt att göra i våra roller som socionomer, som poliser, som polischefer etc. En oberoende tankesmedja, så följer oss också. I det sista seminariet idag kommer vi dra upp tempot lite utifrån den senaste debatten som har varit här under veckan, där både höga ministrar, där höga myndighetschefer och andra börjar låta mer som aktivister än som tjänstemän, vilket vi är lite bekymrade över. Brott så långt som möjligt utreds. Inte att de skrivs av i samma stund eller veckan efter som de anmäls. Det är inte tanken med de här frågorna utifrån ett rättsstatsperspektiv. Vårt andra krav handlar om att kommunerna sedan många år har ett ansvar för de som har drabbats av brott. Vill man vara snäll kan man säga att det ser väldigt olika ut i Sveriges 290 kommuner när det gäller hur kommunerna arbetar med de frågorna. Ska man vara ärlig så ser det ganska likadant ut. Kommunerna tar inte ansvar för de som har drabbats av brott. Och det tredje kravet vi driver, det handlar just om skolan, där vi kräver att det ska vara nolltolerans mot våld, hot och hat och trakasserier. Och vi vänder oss kraftigt mot det här flummiga begreppet mobbning, som vi använder mellan 8 och 20 och 15 och 40 när ungarna är i skolan. Men under övriga av dygnets timmar, då är det ju många gånger brott det handlar om. Det är sexuella ofredanden, det är övergrepp i rättssak, det är olaga hot, det är misshandel etc. Genom att använda begreppet mobbning så förringar vi och förminskar det egentligen handlar om. Och därför vidmakthåller vi den situation som råder i skolan, där skolan är en av de vanligaste brottsplatserna för barn och unga. Och skolan är ju en annan viktig fråga för att skapa ett tryggare och bättre samhälle. Och därför måste det vara tryggt i skolan. Det var då en liten bakgrund. Om vi tittar på rätt PowerPoint så gör vi så här. Business Improvement District, brottsförebyggande arbete i stadsmiljö. Det är ju temat för den här debatten. Och jag ska kort gå igenom då bakgrunden till uppkomsten av det här med Business Improvement District. Jag ska kort säga någonting om vad ett Business Improvement District är och varför. Och frågeställningen som vi förhoppningsvis kan klara ut här idag. Går det att arbeta med den här modellen i Sverige? Och vad krävs då? Och när gör vi och hur gör vi? Kanske på Sergels torg från och med imorgon. Vi får väl se. Om vi vänder våra blickar västerut, där en del av den här rörelsen med BID startar, så kan vi konstatera det att efterkrigstiden, alltså tiden efter andra världskrigets slut i USA, kännetecknas av en mycket kraftig ökad brottslighet, men också en minskad trygghet. New York, andra amerikanska städer, hade en mycket, mycket allvarlig situation. Och i New Yorks fall så var ju en stad på ruinens brant i slutet av 80-, början av 90-talet. Med minskade fastighetsvärden, med minskad turism, en ökad otrygghet och en uppgivenhet, mer eller mindre. 2000 mord varje år, utbrända byggnader och framförallt den där uppgivenheten. Konsekvensen blev ju just det jag beskrev. Minskade fastighetsvärden, vikande turism, minskade skatteintäkter till staden. Så att det blev en negativ spiral. Så här kunde det se ut när man åkte stadens tunnelbana. Vissa tycker det här är snyggt. Vi tycker inte att det är snyggt. Framförallt så tycker vi inte att det är tryggt. Så här kunde det se ut i parkerna. Det här är en park som många av er hört talas om. Den heter ju Bryant Park. En del av er har säkert varit där också. Framförallt har ni sett den på filmer. Det är ju baksidan till stadsbiblioteket som är med i varannan amerikansk film. Och vid den här tiden, i början där av 90-talet, så befolkades ju Bryant Park av prostituerade, av narkomaner. Det var en mycket påtaglig brottslighet, otrygghet, hemlösa, narkotikahandel. Och framförallt var det en grupp som dominerade det offentliga utrymmet. Det var män, det var unga män. Och platsen som ni ser här ser inte allt för gästvänlig ut. Ni noterar kanske en lampa i mitten där utan glas på om det syns
för er. Inga blommor, inget gräs, folk sitter på balustrader och så vidare. New York idag då, och andra amerikanska städer också för den delen, ja, färre mord än det var i början av 1960-talet. Men det är ju inte bara morden som har minskat, utan den nedgång som vi ser omfattar ju våldtäkter, misshandel, rån, inbrott, bilbrott. Och enligt då FBI så är New York idag en av USAs säkraste städer. Vi ser en ökad turism, vi ser ökade fastighetsvärden, och framförallt så ser vi en ökad framtidstro i New York och många andra platser. Det här är ju en del av sanningen. Vi brukar alltid säga det, ska man titta på polisanmälda brott, oavsett om det handlar om New York eller Sverige, så ska man titta en gång och man ska titta snabbt, för det säger ju egentligen mycket lite om den faktiska brottsligheten. Men den säger ju någonting över tid hur det ser ut i alla fall. Och här ser ni då de polisanmälda brotten och utvecklingen i New York mellan då 93 när det var som värst och fram till 2015. Minus 82% är anmälda mord. Minus 55% våldtäkter. Minus 80% rån. Minus 51% misshandel och så vidare. Och vilka är det som har vunnit mest på det här? De som kan ta limousinen hem efter att ha varit ute i stan? Självklart inte. Utan det är ju de som är hänvisade till kollektivtrafiken, de som är hänvisade till annat. Så det är de fattiga, de mest svaga i samhället som har vunnit mest på det här, den här utvecklingen. Vilket är ett perspektiv man kan ha med sig för den fortsatta diskussionen. Och vilka är då framgångsfaktorerna i New York? Vad är det för hokus pokus man har gjort? För tänk om jag kunde säga till er, ja, jag kan ju för sig lova er. Skulle jag och vi få ha inflytande, skulle vi utan problem minska den anmälda brottsligheten med 30% över en mandatperiod. Sannolikt skulle det bli 50%. I New York minskar man den ju med över 80% under de gångna åren. Och vilka var då framgångsfaktorerna där? Ja, bland annat så handlar det om kanske inte det man många gånger tror, nolltolerans. Och det kanske inte heller i första hand handlar om fler poliser, hårdare tag och färre återfallsförbrytare. Det här är ju vanliga förklaringar då när man tittar på frågeställningen. Och en annan sån här faktor som brukar lyftas fram, det är ju vilken roll spelar liberaliseringen av abortlagarna? Vilken roll spelar gentrifieringen, minskat narkotikaanvändandet? Handlar det om att de fattiga har fått ökat hopp? Ja. Det vi ser utifrån den samlade forskningen, även om det finns olika uppfattningar även där, är tre faktorer som har bidragit, som framförallt då har bidragit till den här positiva utvecklingen. Det ena är ett effektivare polisarbete med tydlig ledning och styrning, inklusive det då som kallas för accountability, nämligen ansvarstagande och ansvarsutkrävande. Eftersom vi är opolitiska kan vi både skälla på politikdepartementet när man pratar om det egna yrkeskunnandet ska få större vikt vid utförande av olika arbeten. Problemet inom polisen idag är ju inte det, utan det är ju snarare att vi inte följer upp, att det inte är tydligare krav. Här ställde man krav. Ganska snart när man började dra åt tumskruvarna så var många av närpolischeferna borta, för de kunde inte leverera. En annan bidragande faktor är ju användandet av ny teknik, bland annat det som kallas för CompStat, nämligen då att följa brottsutvecklingen i realtid och ställa krav på snabba, precisa ingripanden, men också kameror. En debatt som vi har börjat få här nu i Sverige och som ställs på sin spets. För trygghet är ju som syre. När det finns där tar vi det för givet, det är en icke-fråga. Men i samma stund det inte finns där, då är det prio ett. Och vi börjar få ett nytt Sverige. Inte i den meningen att allt blir värre och allt blir otryggare. Men vi ser en trygghetspolarisering där redan trygga kommuner och kommundelar blir tryggare. Men problemet är ju att de kommuner och kommundelar som redan hade problem tenderar att få än större problem. Och vi ser att vissa brott minskar. Det grova våldet i form av det dödliga våldet har minskat med 20% ungefär över de gångna 10 åren. Även om förra året sticker upp igen, över 100 anmälda fall av dödligt våld.
så att huruvida det är en trend eller inte. Men mycket av det här mängdbrotten, bostads- eller våld i offentlig miljö och bilbrott minskar. Men vi har ju fått en grövre och mer organiserad brottslighet istället. Alltså, det är två sanningar. Men dysterkvistarna pekar bara på det negativa. Det blir värre och värre dag för dag. Och naivisterna pekar bara på att det blir bättre och bättre dag för dag. Det blir tryggare och brottsligheten minskar. Det är inga osanningar, men det är halva sanningar. Och kameror är en sån här. Vem kan ni förväntas att vara privat och offentliga rummet? Skulle jag vilja ställa frågan. Jag tror att det är ett antal heliga kor vi bör fundera över om vi ska kunna vända en del av den utveckling som vi ser. Men det som också, och kanske framförallt, har bidragit till utvecklingen i New York och andra städer, det är ju det som kallas då för BID eller partnerskap mot brott. Kanske ett namn på svenska, för kanske ska vi lämna BID-namnet i Sverige. Och en lag om samverkan som finns där som vi kan komma tillbaka till. Men jag skulle beskriva också att det vi framförallt kan dra erfarenheter från New York och den framgångssaga som det är i många stycken. Allt är inte guld och gröna skogar och rosor och så vidare. Men det är att vi har ledare med visionen och mod och vilja att driva igenom fattade beslut. Så nu utmanar vi politiken till den avslutande diskussionen. Vi vill se långsiktiga beslut. Vi vill se en modig kriminalpolitik. Vi ska se om vi kan ge oss det. Men vad är då ett BID? Jo, det är en organisation med mandat att ta hand om en specifik plats. En avgränsad plats. Det kan vara ett kvarter, det kan vara ett lite större område. Och varför? Ja, ett svar på den frågan är ju att det är ett sätt att utveckla och kvalitetssäkra och skapa en trygg och en attraktiv och händelserik plats för alla. Och med det där, för alla är ju viktigt i sammanhanget, inte minst utifrån det föregående seminariet vi hade här, när vi pratade om feministisk stadsutveckling och stadsplanering. Där vi säger att planera för alla och du får en plats för män. Planera utifrån ett feministiskt perspektiv och du gör rätt om man fel. Samverkan ska vi nog stava med, för det är svårt och det måste verka fram. Och det är väldigt lätt att dra det kortet. Så vi ska se om våra politiker gör det så. Märker ni vilken stämning jag bygger upp här liksom? Vilka förväntningar som ligger på er? Ja. Känner ingen press. Och vad? Ja, det är ju alltså en organisation med mandat för att ta hand om en specifik plats. En organisation som till exempel arbetar då med platsens identitet. Jag och vi från stiftelsens sida, vi tycker ju att se en situation i Sverige idag där det inte är vi som styr platserna, utan det är alldeles för stor utsträckning platserna som styr oss. Det är platserna som styr vilka som är på platsen. Inte vi som programmerar platserna och styr vilka som är där. Och därför får vi en sån situation som Helene Larsson från Svenska Bostäder beskrev här innan. Nämligen en plats i Husby till exempel som domineras av män som kontrollerar kvinnor, som säger åt kvinnor att gå hem, ni ska inte vara här. Och så fort det är en grupp som dominerar det offentliga utrymmet så har vi problem. Det är mindre problematiskt om det är kvinnliga pensionärer som kör bull. Och mer problematiskt om det är unga killar som spelar hög musik eller dealar narkotika. Programmering av platsen som sagt, information, renhållning, trygghet och säkerhet, aktiviteter etc. Och förutsättningarna då? Ja, de kan ju se olika ut, men den amerikanska modellen är ju att parterna bidrar, man samverkar, pågår så länge det här biddet faktiskt tillför något mervärde. Det är ju ingen självändamål. Sanktioneras av staden och kommunen som ger långsiktigt ett uppdrag, ett mandat åt det här biddet att driva, att utveckla. Det handlar inte om stadsplanering utan stadsförbättring kanske är det ord man ska använda. Så kanske det blir mindre laddat också för många aktörer. Styrelse men också en tydlig ledning och styrning med personal som då gör det de ska. Varför? Ja. För, som vi sa, att utveckla, kvalitetssäkra, skapa en trygg, attraktiv och händelserik plats för alla. Och hur ser situationen då ut i Stockholm inom det här området? Ja, om vi går från New York till Stockholm så kan vi se att vi har en stad som växer snabbt. Som kommer växa ännu snabbare under de kommande åren. Det är positivt, det är bra.
Vi ser att handeln i city minskar, vilket förstås inte minst för city samverkan är problematiskt. Och vi ser också en situation där vi har problem med brottslighet och otrygghet, inte minst i stadskärnan. Och om man då vänder på den bilden och är positiv istället och ser, vilken framtida potential finns där? Jo, det finns extremt stor potential att verkligen drog igång i etapp 2 i Bryant Park, så kan man se man här att stadens investering var 809 miljoner motsvarande då svenska kronor. Och intäkterna till staden gjorde man en prognos på så många siffror blev det. Innehällskottar mycket, men titta här då. Så här blev det i själva verket. Alltså en mycket, mycket mer större utväxling än vad man någonsin hade kunnat förvänta sig. Och var kommer pengarna ifrån då? Ja, den här bilden hoppas jag att ni kan läsa något sånär. Här ser vi då utvecklingen från när bildet i Bryant Park startade i ytterstadsområdena, i områden av annan karaktär, som också visar sig att vara väldigt framgångsrika. Och hur då avslutningsvis? Jo, genom att då skapa den här samverkan, medvetet arbeta med specifika frågor, alltså en struktur för tanken, pennan och handlingen. Och där en del är då att skapa en plattform för en bra besöksupplevelse, där man jobbar med platsens identitet, som vi sa. Programmering av platsen, hänvisning av information, renhållning, där sitter samverkans fina dammsugare. Trygg och säkerhet, aktiviteter, turism och uppfräschning. Och de funktioner det handlar om här avslutningsvis. Då, möbler, toaletter, aktiviteter för barn. För alla. Vi gjorde ju ett stort jobb åt City-samverkan på Sergels torg. Och vårt förslag på Sergels torg var bland annat att öppna en förskola där. Folk trodde ju att vi hade flippat. För att man tänker så här, vem vill ha sina barn på Sergels torg? Men det misstag vi gör då, det är ju att vi utgår från att en plats är konstant. Genom att förändra, eller genom att styra vilka som är på platsen, så har vi en möjlighet att förändra platsen. Så vi ska se om vänstern eller högern tar det att öppna en förskola på Sergels torg och om det går hem i stugorna. Upplevelsen då, Bryant Park, ja, varje enskild detalj är viktig. Och inte minst hur man jobbar med blommor, för blommor signalerar ju att det är en plats som någon tar hand om. Det jag och vi ser när vi är ute bland Sveriges 290 kommuner idag, det är ju att många gör enormt mycket aktiviteter för att öka tryggheten. Problemet är att man har inte definierat vad man menar med trygghet. Och man har heller inte operationaliserat och sett vad är det som egentligen påverkar tryggheten. Och man mäter sällan eller aldrig heller tryggheten. Men man gör jättemycket saker. Men hur vet man då att de saker man gör har någon som helst effekt? Så min rekommendation, det brukar ju vara att man ska köpa panser istället och sätta på Stora torget. Det är antagligen bättre att använda pengar än hålla på med olika åtgärder som man vare sig vet om de har effekt eller man utvärderar. Så mer panser på Stora torget. Eller ta det på allvar. Så här ser det ut på Bryant Park till exempel. Stolar, bänkar. Och då är ju frågeställningen. Går det att jobba på motsvarande sätt i Stockholm? Låt oss höra vad Mr. Per Eriksson säger. Varsågod och kom upp här. Ska jag börja? Ja, jag tycker att du kan börja. Och sen har vi Anna och Helena också. Ni kan väl komma upp samtidigt, tänker jag. Ska vi köra här en 10 minuter kvart för att få lite inspel för er med frågeställningen då. BID, är det en modell för Stockholm City? Går det att göra någonting liknande som man har gjort i Bryant Park i Stockholm City? Jo, men frågan har ju stötts och blötts och diskuterats i ganska många år. Men nu först känns det som att det blir lite skarpt läge. Och jag har 10 spaningspunkter egentligen som är slutsatser utifrån de diskussionerna som jag har deltagit i och som vi har haft kors och tvärs i alla möjliga sammanhang senaste halvåret faktiskt. Så att, jag tänkte dra dem på 5 minuter, eller lagom, Magnus. Ja, jag avbryter om det blir för långtråkigt. Ja, självklart. Det tycker jag ska göra. Så 10 stycken punkter.
för hur vi kan implementera en BID-modell som utgår ifrån vår situation i Sverige och kanske just i Stockholm i det här fallet. Så att nummer ett, vi kan lära och inspireras av det vi har sett ifrån New York. Absolut, alltså tips, åk till New York om ni tycker det här är en intressant fråga. Åk och lär och se platserna, prata med människor som har jobbat med det här. Det tycker jag i alla fall är oerhört inspirerande på väldigt många sätt. Och vi handlar absolut inte bara om Times Square och Bryant Park. Det finns ett antal, det är 69 biddar i New York. Det finns massor med mindre platser och områden att titta på. Det tycker jag absolut man ska göra. Ta med det bästa därifrån. Inte allt såklart. Allt fungerar inte. Men ta med det bästa. Smält samman detta med det vi har lärt oss hittills när det gäller stadsutvecklingsfrågor i hela Sverige. Och plocka samman det till ett eget koncept. Nummer två. Testa nu med frivillig anslutning. Lagstiftningsfrågan som man har modellerat fram i USA till exempel är en långsiktig fråga, men den kan drivas parallellt. Vi är jäkligt bra i Sverige på frivillighet och bygga sådana här, Magnus, eller hur, med samverkan. Och bygga det på frivillig basis. Det har vi gjort i många år i många olika konstellationer. Låt oss ta tillvara på det. Men driv lagstiftningsfrågan om oss önskar parallellt ifall man vill att den ska landa. För det finns ett antal fördelar med den också. Tre. Pröva ett år på en utvald plats. Herregud, om det inte blir bra så kan man väl avsluta då. Men kör igång och pröva nu och testa. Välj en plats. Vänta inte. Utan det går faktiskt att ändra om det inte fungerar eller avsluta. Den fjärde punkten är en väldigt viktig del. Det är finansieringsmodellen. Här gäller det att hitta en bra modell för finansiering och förstå gränsdragningen mellan det som du också nämner, stadsförbättringsåtgärder och management av en plats, alltså ta hand om platsen. Och stora investeringsprojekt som löper mellan fastighetsägare och staden. Förstå gränsdragningen, vad som är vad. Vad är BID-finansiering? Vad är investeringsprocesser och projekt? Framförallt mellan staden och fastighetsägaren. Det måste man tänka noga på. Kanske den andra nyckelfaktorn är den viktigaste, och det är att frågan uppstår, hur ska staden på ett sätt kunna avhända sig mandatet över den här specifika platsen till en organisation som den i Bryant Park? Hur ska man göra det? Och jag tror att det är viktigt att man också vågar göra det från staden och ha möjlighet att hitta lösningen. Men staden måste självklart ha kvar rådigheten och kontrollen över platsen eftersom man ansvarar för ytan. Var det där punkt fyra fortfarande? Nej, det är fem. Det är snart klart. Sex. Skapa en organisation som tar hand om platsen och har stort genomförande mandat. Samt en genomtänkt styrgrupp eller styrelse. Tänk igenom den konstellationen så att den blir effektiv, så att den fungerar och så att organisationen verkligen får det mandatet som behövs. Nu går det undan, Max. Jag missade nog femman där. Vad sa du att femman var? Men femman var mandatet. Det var ju viktigaste frågan. Ja. Det var därför jag ville att du skulle förtydliga det för publiken. Att staden kan växla över mandatet till organisationen men ändå behålla kontrollen och rådigheten över platsen. Fokusera på besökaren i nummer 7. Arbeta för att tillfredsställa människors behov som besöker platsen. Jag kallar det lite elakt ibland, kantstensfrågorna. Låt inte dem vara ledande. Det händer faktiskt ganska ofta när man hamnar i utvecklingsprojekt på platser. Att det blir en förfärlig massa diskussion om vilken kantsten man ska ha, vilken beläggning och tjafs och diskussioner hit och dit. Och man hamnar liksom så lätt där till en början. Titta på det övergripande perspektivet. Fundera på vilka behov människor har. Sen får den duktiga tekniska delarna komma in. Men tänk på att kantstensfrågan är ett verktyg och inte får göra intrång på visionen. 8. Gör det här fullt ut från början. Inga halvhjärtade halvmesyrer, utan skapa modellen och sen implementera den fullt ut. För om vi gör halvhjärtade visioner eller halvhjärtade insatser och halvhjärtade processer här, så kommer det här att självdö efter ett tag. Det kommer att rinna ut i sanden. Det kommer inte att hålla. 9.
dra, och det är lite grann samma fråga, dra inte det här i långbänk nu, snälla. Det vore väl väldigt kul om vi kunde vara lite handlingskraftiga och få fart på det här. Våga testa. Sen kan man parallellt med att man testkör utveckla bid-tanken och bid-frågan hela tiden tillsammans. Men våga starta. Tänk att vi ska vänta 3 år för vi måste få ihop det här tänket och vi måste fundera och så. Men våga köra igång. Och det kan bli lite fel ibland, men det är inte hela världen. Vi vill inte göra så stora ingrepp i stadsmiljön. Men kör det här parallellt med de långsiktiga frågorna och så jobba med de ganska enkla frukterna. Plocka dem först, parallellt med långsiktigheten. Och tian är ju egentligen bara en liten slutkläm i det hela. Om vi ska göra en svensk bildmodell så ska den se till att skapa ett attraktiva och trygga platser på ett effektivt sätt. Det är det minsta vi kan begära. Men om vi gör det här rätt så kommer vi få jättebra utväxling på den finansieringen som sker. Det tror jag är stora fördelen med bilden. Att med rätt hanterad bildmodell och rätt hantering på platsen så får du väldigt, väldigt bra och effektiv utväxling på insatt kapital. Det tror jag är en jätteviktig tanke att ha med sig. Så Per Erikssons 10-punktsprogram, vi ska återkomma till det. Men ja. Först, Anna Nyberg, Vasakronan, ni är ju en stor fastighetsägare i Stockholm City. Hur tänker du kring den här tanken och erfarenheterna som finns kring BID? Dels så blir vi ju naturligtvis inspirerade av det vi ser. Så det du har berättat i bland annat New York eller London. Och det så ser vi ju runt om i Stockholm att det finns platser som behöver tas hand om. Och till exempel Hötorgsterrasserna är ju ett sådant exempel där vi har sett att, och Sergelgatan där har omsättningen gått ner, otryggheten har ökat. Och vad vi gjorde då, det var egentligen att aktivera den platsen, Hötorgsterrasserna. Samtidigt så ser vi då att ja, vi är en fastighetsägare, men det finns flera aktörer. Staden finns där, andra fastighetsägare finns där och andra aktörer. Och då behöver man hitta de här formerna för att kunna samverka, som du sa, på ett strukturerat och bra sätt inom det här ramverket. Och då sanktionerat av staden i samverkan tillsammans med de andra. För att kunna ta ett helhetsgrepp om det. Vi kan göra små enskilda insatser, men vissa platser behöver helheten. Känner ni er ensamma i det här arbetet idag? Både ja och nej. Dels är vi ju relativt stora, vilket gör att vi kan agera och vi vågar testa. Så som Hötorgsterrasserna, vi ser vad som funkar och vad som inte funkar. Men relativt ensamma känner vi oss ibland när man då vill ta ett helhetsgrepp om till exempel Sergelgatan eller någon annan plats i Stockholm. De här 10 punkterna som Per drog här då, med att lära, testa, vänta, inte gör det nu, finansiering, mandat och så vidare. Vilken av de här 10 punkterna ser du som viktigast för att kunna gå från ord till handling? Agera, sätta igång. Ja. Och framförallt då egentligen välja ut en pilot. Ja. Precis som du sa, vi är för lagstiftningen som finns. Att man då kan bli, man ska gå in i det här bidet om det finns x antal procent av aktörer, fastighetsägare som vill det. Men precis som du säger, det kommer ta tid med lagstiftningen. Och då tror jag det absolut bästa är att agera och sätta igång ett pilot. Man väljer ut om det nu är Sergelgatan eller något annat ställe, Sergels torg eller någonstans i Stockholm, där det finns en vilja, en drivkraft och naturligtvis en potential att göra någonting. Och så gör man en pilot. Och då, ja, det var många punkter som sagt. Ja. Men just det här agera tror jag absolut viktigt. Men några kortare reflektioner från dig. Alltså det här som vi säger här, det är ju egentligen några nyheter. Varför har det inte gjorts? Ja, en väldigt bra fråga. Ja, jag vet faktiskt inte varför det har gjorts. Men vi är, precis som du sa, vi är väldigt, väldigt duktiga i Sverige på att samverka och prata och prata och prata och vilja hitta konsensus. Så jag tror att det är det som ligger bakom det. Men samtidigt så ser vi nu runt om i världen alla de här lyckade exemplen, hur man faktiskt kan formalisera det och sätta ett ramverk kring det. Sen om det ska heta BIDs Business Improvement District eller någonting annat, ja, det tycker jag är ganska irrelevant i frågan. För
konceptet finns och nu handlar det om egentligen att forma det utifrån förutsättningarna här i Sverige eller Stockholm. Är det hyresgästerna? Vad säger de om det här? Vad har de för input? Hur ser de på situationen idag? Om man tittar på butikshyresgästerna så tappar ju de i omsättning. De ser ju att hela området håller på att gå ner sig. Och de upplever själva ökat snatteri till exempel. Ökad otrygghet för personalen. Så de vill ju inget heller än att vi går in och agerar och gör någonting. Det låter ju som en stigmatisering av området här nu. Ja, jag beskriver det lite. Tittar man på statistiken på Sergelsgatan så ja, det talar för sig själv. Mm. Och då har vi Helena, fastighetsägarna i Stockholm. Mm. Pers 10-punktsprogram, ställer ni er bakom det? Ja, jag ska inte sätta en poppa på det sättet, men tankar. Nej, men det är, alltså det är helt rätt att man måste börja prata om liksom hur man går vidare i praktiken. Och jag kan ju börja där. Med apropå din samverkanströtthet som vi många känner. Jag har lite spaning som jag tänkte bjuda på först som inte gillar. Men det är att det senaste dygnet har jag hört armkrok på väldigt många. Så att nu är det senaste armkrok. Och då tänkte jag så här, det kanske är för att ett handslag i samverkan, då släpper man handen, armkrok, då håller man liksom kvar. Så liksom, det kanske är den nya samverkan. Jo, men det går väl att hand med armbanden då? Ja, hur som helst. Absolut, det är klart att... Det här är en modell som är möjlig i Sverige och det är också så att vi har ju det idag i den bemärkelsen att vi har BIDS-inspirerade fastighetsägare, lokala fastighetsägarföreningar i Järva till exempel där jag sitter som vice ordförande. Hur ser erfarenheterna ut där? Kan du beskriva lite? Och där har man ju, och den har ju funnits i inte 8 år ungefär. Där ser man ju, framförallt ser man ju att vad man vinner på detta är ju lite grann det som är det viktigaste med den här typen av samverkan, det är liksom att boende eller de som rör sig i Stockholm eller vilken stad nu är, ska känna sig trygga när de går hem från tunnelbanan och hem, eller om de går på stan sent på kvällen och ska hem, eller liksom när affärerna har stängt, att även då ska man känna sig trygg. Och det är där utgångspunkten måste vara, alltså i människorna runt omkring, man ska känna sig trygg med att bjuda hem folk. Det är liksom där. Det är det mindsetet man ska ha när man jobbar med det här, att fokusera på att skapa den skillnaden. Har ni uppnått det? Det är ju så att när man då, om man då ska fortsätta på det, om du går hem på natten så har du inte koll exakt på vilken fastighetsägare som har ett visst kvarter. Och därmed så är det klart att som fastighetsägare så blir du också ganska sur om din grannfastighetsägare inte gör sitt jobb och liksom kanske har liksom en lampa som har krossades eller pajade för flera månader sedan och den inte byts ut. Alltså, och då vet man att brottsligheten stiger under den lampan. Alltså, därför är ju fastighetsägarsamverkan jätteviktig ur ett fastighetsägarperspektiv men också ur ett medborgarperspektiv. Sedan finns det ju också... Men vilka erfarenheter kan ni dra då från de här 8 åren? Ja, men det är ju att man kan göra gemensamma upphandlingar om saker. Man kan som gör att man sänker de enskilda kostnaderna för att man kan få göra större upphandlingar tillsammans och därmed också få med alla och se till att det görs även hela vägen i området. Det sänker både kostnaderna och du får ett bättre resultat, man ska säga. För att alla är med då. Har det blivit bättre? Det går lite upp och ner, ska jag säga. Och det beror på vad man pratar om. Trygghetsvandring är också en annan sak som man gör. Det är också viktigt att man gör det tillsammans. Om en enskild fastighetsägare gör en trygghetsvandring i ett område så har man bara rådighet över det som man har, det egna beståndet. Om man gör trygghetsvandringar i fastighetsägarföreningar då har du en helt annan rådighet över att faktiskt åtgärda det också. Det är det som är det viktiga. Och där kommer man in lite grann kring det här i lagstiftning. Som lagstiftningen per definition är ju att man ska ha via skattevägen få in pengar. I Sverige när vi inte har lagstiftningen då är vi inspirerade av det här sättet att jobba. Men vi har frivillighet och vi har en medlemsavgift. Men att bara betala sin medlemsavgift, det är ju inte det som, det räcker inte. Så ur den aspekten så hjälper inte en lagstiftning heller. För att alltså, det är inte det som du måste göra din del. Och det är det som
hela samverkans, alltså för att det ska vara lyckosamt så måste alla göra sin del i samarbetet. Och det är det man måste göra. Jag tänker nu, om vi pratar nu om möjligheten att införa någon svensk bild då, och så säger ni att ni har en bildliknande konstruktion, då måste jag ju ändå återkomma. Annars får jag inte en bra moderator. Har ni sett några effekter av och det? Vi har liksom, det finns väldigt många effekter och det finns alltså, men det är väldigt tryggare. Ja, men det är ju väldigt svårt att göra generalisering över hela också. I till exempel Rinkeby när man gör liksom tittade på adresserade hur inbrottsstatistiken ser ut, och man börjar liksom då, och man bygger bort till exempel, man ser till att det finns säkerhetsskåp och liksom annat som gör att man minskar risken för inbrott. Då sjunker ju inbrottsstatistiken jättemycket i den biten. Mm. När det gäller de här typen av liksom att se till att i miljonprogramsområdena så är olaglig mopedåkning väldigt stort. Ser du till att liksom tillsammans se till att inventera på mopeder. Det är väldigt nitty-gritty här liksom, men det är det handlar om. Då får du heller möjlighet att... Så att mopedåkningen har minskat och bostadsinbrotten har minskat. Men det är väldigt många stadsdelar vi pratar om och det går upp och ner. Mm. Men man ser definitivt resultat av att man gör det här tillsammans. Hade man inte gjort insatser så hade ingenting hänt. Och det gäller även liksom bilparkering. Sen finns det andra saker som man aldrig har rådighet över hela vägen. Och det är ju därför det är så viktigt att man har med sig kommunen i, inte för att det är kommunens fel, men utan att det är liksom kommunen och fastighetsägare tillsammans som kan göra skillnaden när det gäller de här bitarna. Och i den aspekten är det, och därför är det också viktigt att kommunerna känner att de kan möta upp när liksom man, när man på, från fastighetsägarperspektiv då vill bilda en sån här förening, så måste ju också det kunna speglas i kommunen och liksom att det finns något att fånga upp det här, för det är då man får den stora effekten. Jag tänker, Anna, vilka förväntningar har du på politiken? Vad behöver politiken göra för att du och ni ska kunna kliva fram och ta er del av kakan och ansvaret? Nej, jag tror precis som, och lite det du far efter, vad får det för effekter och så vidare. Vi ser ju flera att embryon till BIDs runt om, så, som du beskriver, och vi ser svenska stadskärnor pratar om det och med flera. Så det finns ju de här embryonerna, men nu handlar det om att ta det till nästa steg, nästa nivå. Och då behöver vi politikens stöd i det här, för att det är ändå stan och politiken som måste sanktionera det för att kunna jobba med hela platsen, men med konkret. Alla frågor såsom, om du bara låter mig prata klart så kommer jag till det, såsom säkerhetsfrågor, renhållning, aktivera platsen och se till helheten. Jag tar Bryant Park som ett exempel, där de jobbar allt ifrån hur höga ska buskarna vara för att man ska känna sig trygg och säker. Hur får man dit fler kvinnor för att det inte ska vara en plats för män? Jo, man går och mäter kontinuerligt varje dag hur många kvinnor är som besöker platsen. Sjunker den andelen, då sätter man dit aktiviteter på en gång. Så att med yoga eller vad det nu är för att attrahera fler kvinnor. Och då handlar det om en sanktionering och naturligtvis samarbete med stan. Mm. För att fastighetsägare och övriga i området hela tiden kan jobba med de här frågorna. Vad menar du med sanktionering då? Så att, Roger och Cecilia kanske förstår, men jag förstår inte. Vad menar du med sanktionering? Mm. Ja, egentligen för att man ska kunna jobba med den här platsen. Ta till exempel paviljongen. Mm. City Samverkan sökte bygglov för en turistpaviljong på Hötorget här i sommar. Men det blev avslag på den paviljongen. Och det handlar ju om att få ut information, vad händer runt om i Stockholm och så vidare. Och det här är såna här frågor som egentligen skulle kunna ligga inom ett BID att jobba med. För att man ser att den här platsen mår bra av att ha en turistpaviljong. Man får dit turister, man får dit fler människor och så vidare. Nu vet jag inte ens anledningen varför man fick avslag, ska jag säga. Men det här är såna här saker som liksom man skulle kunna jobba med och ha den sanktioneringen från staden. Här, samma fråga till dig. Vad förväntar du dig av politiken? Vad behöver du av politiken för att du och ni ska kunna verka? Vi behöver just det här som jag nämnde, det här viktiga mandatet från politiskt håll för att kunna skapa den här organisationen för platsen, och att man ska kunna få möjlighet och rådighet över platsen och jobba med den i lite friare perspektiv.
då hade den här turistpaviljonsproblematiken aldrig uppstått. Jag kan berätta vad det var. Mm. Så det var riksintresset för Hövtorgsskraporna som satte sig i vägen för en paviljong på 18 kvadratmeter på Sergelgatan. 3 meter hög. Så det, och då kanske man slapp den problematiken med hänvisning till riksintresset för en paviljong i 3 månader som hänvisar turister och tar hand om besökarna. Därför att då utgår man från visionen för platsen och omhändertagna platsen. Och utgår från besökaren och inte kanske Hötorgsskrapornas bästa just i det här fallet. Det var i alla fall min reflektion. Det är ett bra exempel på och ett, men då skulle man ju behöva den här, så att säga, den här organisationen och styrgruppen eller styrelsen för BID-området sanktionerat från politiskt håll. Mm. Så att man inte behöver, om man får uttrycka sig så då, ha de här fighterna heller på tjänstemannanivå som vi fick. Det tog 4-5 månader att få ett nej. Vi hade, det är okej 4-5 månader för ett ja, men inte för ett nej. Då hade vi kunnat göra något annat. Men jag förstår inte, så, vad vill du ha då? Ja, men jag vill ha... Vi vill ha att det är sanktionerat av politiken för den här organisationen och få lite friare tyglar. Men naturligtvis med rapportering tillbaks till staden. Med friare tyglar, lik Bryant Park. När Bryant Park fick sitt uppdrag av staden så var det väl meningen så att ta hand om det här. Vi orkar inte med eländet. Ta hand om Bryant Park. Det är så nedgånget och så raskligt. Se till att bygga det och så att säga, bygga upp det och jobba med det och utveckla det i det lilla formatet. Men vi kan väl se vad politiken kan leverera här. Medan Cecilia och Roger kommer fram så... Nej, jag tänker liksom också på så här, alltså riksintresse. Jag tror inte att riksintresset är ju riksintresse oavsett vem som ska sätta en paviljong. Men däremot så tror jag att det kan vara viktigt att man liksom från stadens sida eller kommunens sida, om man vill främja den här typen av samarbeten, ankrokar, så är det bra att ha någon ganska högt upp i organisationen som blir lite grann en, alltså det här one stop shop lösningen, alltså liksom, för jag tror att BIDS skulle kunna göra sig väldigt bra i, som ett lapptäcke över en hel liksom kommun, men med olika ingångar beroende på vad det är för område man har och vad det är för utmaningar eller idéer man har kring just det området. Men jag tror att det är en sån liksom funktion som skulle kunna liksom ha lite mandat att det skulle få lite geschwind i vissa delar. Cecilia Roger, kom upp. Jag säger så här, det låter ju inte något konstigt det här, gör det? Tycker ni att det låter något konstigt? Det låter väl inget svårt att få till ett bid? Vill ni ha ett bid? Vill Moderaterna ha ett bid? Vill Socialdemokraterna ha ett bid? Kan det vara en del av lösningen, Cecilia? Vi satt här och försökte hitta på en konflikt. Ja, men bra! Vi kom inte på någon. Vi landade i personangrepp istället. Ja, men det duger bra. Alltså, det främjar trygghet. Ja. Så här, men nu ska jag göra detta lite mer komplicerat än vad det kanske har verkat vara tidigare. Jag tycker väl möjligen att man vispar över de juridiska problemen lite väl enkelt. För med gällande lagstiftning så går det inte. Det är liksom bara att inse det. Det här är inte Moderaterna, det är en jurist. Så, juristhatten på lite stund. Kommunal juristhatten på. Det finns dels konflikter med den svenska upphandlingslagstiftningen. Det finns konflikter med EU-lagstiftning, med konkurrensbegränsningsregler. Så det finns en del krångel där som man någonstans i processen måste hantera. Det betyder inte att man inte kan det. Och att man inte bör det, för det både kan och bör man förmodligen göra. Så att jag tror att det man får titta på nu är ju den här typen av BID-liknande samarbeten som vi redan ser, som vi redan har exempel på. Det finns ju flera sådana i Stockholm och på andra ställen också i stan. Men de bygger ju då på frivillighet. Och det finns en annan komplikation är ju BID-avgiften, som ganska lätt annars av fastighetsägarna kan uppfattas som en extra skatt. Och då har man ju liksom sänkt hela trovärdigheten i projektet redan från början. Därför då blir det bara en kostnad där man inte ser något tydligt mervärde, åtminstone inte i närtid. Men BID-liknande samarbeten inte bara är önskvärt utan tror jag direkt nödvändigt om vi ska kunna fortsätta och utveckla stan till den trygga plats som vi vill att den ska vara. För alla, överallt. Men du har ju hört lite önskemål från Anna, ja. Lena och Per. Ja, jo, en del av dem som sagt tycker jag nog att vi försöker jobba med. En andra rör ju frågor som vi inte har rådighet över. Vi har inte rådighet över lagstiftningen till exempel. Vi äger inte den. Vi äger inte den svenska lagstiftningen. Vi äger inte den europeiska lagstiftningen heller. Det amerikanska systemet ser lite annorlunda ut. Och jag vet inte hur många BID-samarbeten som finns i världen nu. Men det är väl mellan 1500 och 2000 eller någonstans i det häradet.
Och de ser också väldigt olika ut beroende på lokala förutsättningar. Jag tror att det är det man får göra. Inte åka till Bryant Park och liksom göra precis likadant. Ja, det är otroligt spännande. Men Per, lagstiftningen, problemen som vi har här, Cecilia pekar på. Delar du den? Ja, men absolut. Det är därför som vi är så tydliga med att säga att börja på frivillig basis. Jobba med den varianten som går att jobba med här. Det dyker ju naturligtvis upp andra juridiska komplikationer även om det är frivillighetsbaserat. Det vet vi om inte någon som har diskuterat finansiering med staden i vissa projekt. Givet är att man måste lösa upp de knutarna och frågorna. Men jag menar också att om man inte kan göra det och inte kan hitta den där modellen som jag beskriver där man kan ge organisationen bilden ett större mandat, då tror jag inte, då kommer vi inte in i någon bidmodelltänk och då kan vi fortsätta som vanligt egentligen som nu. Det fungerar väldigt hyggligt bra på vissa håll. Och ibland mindre bra. Man gör som man alltid har gjort så blir det som det alltid har blivit. Exakt. Så man får väl göra sitt bästa för att läsa upp de knutar som finns. För det är ju rätt, det finns ju frågeställningar som måste lösas. Nu har ju Roger fått höra vad alla säger. Nu har du det lättaste här. Ja. Kan jag bara sammanfatta? Ja. Men jag tror att vi, jag kan förklara varför, men jag tror att vi nu kommer se ett antal faktiskt försök, experiment, pilot. Jag tror inte vi kommer stanna vid en pilot. Jag tror att du kommer se 2-3 piloter. Tänkte för att skapa en konflikt hade jag tänkt citera Che Guevara, too free many, men jag är Vietnam, men jag hoppade över den. Därför att det händer så mycket i City nu. Anledningen till att det kommer nu är ju att vi har stora investeringar i City. Från den privata sidan, eller från delvis statliga sidan får vi säga. Alltså väldigt många fastighetsägare investerar i City. Ett skäl till att det dröjer och ett skäl till att det finns en problematik också som inte är juridisk. Det är ju att de som får avkastning på sina investeringar, det är fastighetsägarna. Staden, om vi investerar, får ju inte den effekten som du får i Bryant Park där du kan räkna hem det. Därför att vi har ingen property tax. Alltså om i USA så kan du göra det och du vet att fastighetsvärdena stiger, sen är du hemma, då har du ingen kostnad. Vi kan ju inte göra det med den kalkylen, utan vi måste vara medvetna om att det är en ekonomisk kostnad. Det är en social vinst, det är en vinst för stadsutvecklingen, men det är klart att det finns en begränsande i resurserna där. Där finns ju problem. Men samtidigt så har vi ju faktiskt kunskap idag som vi kanske inte hade för 10 år sedan om brottslighetens kostnader. Ja. Och alltså absolut, att vi kan räkna hem det på det sättet. Men vad är problemet där då? Nej, jag tänker... Det går att räkna hem samhällsekonomiskt, det går att räkna hem för fastighetsägarna, det går att räkna hem för staten framförallt. Så det är bra att göra. Däremot så finns det ju en bromsande faktor att de som inte kommer kunna räkna hem det är vi. Det är bara så att man måste ha med sig. Nu ska vi ha in 2 stycken till här. Men bara i måndags hade vi din tidigare partikamrat Thomas Bodström vid ett seminarium. Där han adresserar den här frågan, inte just kopplat till BID utan just bristen på långsiktighet som kanske har att göra med våra mandatperioder. Och att det i sig kan bli ett hinder för att räkna hem. Nej, utan för oss, för kommunen, alltså för mig och Cecilia som är tråkigt, så är vi måste hitta en modell så att vi inte gör konkurs på den helt enkelt. Det är bara så enkelt, det handlar om hur man formulerar bilden, hur man fördelar kostnaderna. Jag tror inte, förutom det juridiska, så finns det ju ingen magik i att lägga ut ansvaret på en annan aktör. Till skillnad från amerikanerna är ju vi ganska vana vid det. Att vi upphandlar eller lägger ut liksom driftsansvaret för en plats. Går det att lösa juridiskt så utifrån vårt perspektiv är det mycket trevligare att lägga ut det till någon som älskar platsen, bryr sig om platsen och har investerat i platsen än att bara lägga ut det till random lägsta pris. Kan vi inte hitta någon finns ju inga problem. Skiljaktighet här då? Ni vill behålla staden och lägga ut det lägsta pris. Ja. Då har vi hittat en sån. Onut på. Det var det bästa jag kunde komma på. Anna, tänker jag, och sen Helena. Du nämnde det att vi fastighetsägare ser det som en extra skatt. Det kan finnas en risk för det. Och ja, det kanske finns en sån risk. Men samtidigt så ser vi det att det går till den platsen. Att pengarna blir avsatta för den platsen och man använder medlen för att höja platsens attraktivitet och att människorna, medborgarna, vill ta sig dit. Då tror inte jag att det är många fastighetsägare som säger nej till det.
Utan då tror jag många säger ja, och då har vi alltså, frivillig bas, då kan det fungera alldeles utmärkt. Så Vasakronan med höjdskall. Om vi ser att medlen hamnar rätt. Ja. Mm. Men sen det där att det inte finns någon återbetalning till stan. Om man tittar på Stockholm City så är det väldigt många tomträtter. Mm. Och tomträttsavgälderna stiger med marknadsvärdena också, vilket gör att långsiktigt, nu pratar vi väldigt långsiktigt, men långsiktigt så kommer det tillbaka där också till stan. Så att det finns ju finansiella medel som går tillbaka till stan i den här formen också. Och det är bra på massa sätt, så det är inget argument för att inte göra det, utan det är ett argument för att hitta en lösning. Form, ja. Jag tror definitivt på detta. Man, precis som ni andra säger, man kan inspireras av Brand Park, man kan inte ta den modellen och föra över den. Men det är alltså uppenbart att i det här sättet att arbeta med både fastighetsägarnas nya sätt att se på staden och delvis stadens också sätt att se på de offentliga miljöerna, så finns möjligheterna. Helena? Men först bara en liten reflektion kring det här med investeringar. Ganska ofta så den här typen av BIDC handlar ju väldigt mycket om lite grann förvaltning och förädling av det som redan finns. Och sedan de stora investeringarna görs ju utanför en BID, liksom inom hos varje fastighetsägare till exempel. Så att ur den aspekten är det inte stora summor det handlar om på det sättet, utan det är mer relativt små summor liksom, som man lite grann kör samfinansiering kring. Men absolut, jag tror att det finns också en tanke med att, eller intressant tanke just kring att det skulle vara en tydligare koppling till, alltså hellre att det här är en fungerande lokal liksom, beskattning som går tillbaka till området hellre än liksom något slags generellt. Det finns ju en idé liksom, till exempel att man, som man gör på vissa håll i USA, att parkeringsavgifter går tillbaka till bidsen i ett område, vilket gör då att näringsidkare och fastighetsägare som har ett område som får liksom med parkeringstaxa får tillbaka det, och då ser man ju, då kan man investera det lokalt och då kan man också se att man får någonting för det. Så att det finns ju lite olika modeller liksom för den biten, men framförallt så är det viktigt att komma ihåg att det här är en förvaltningsbit som är, och det är långsiktigheten är ju intressant för fastighetsägare, är långsiktiga. Det är liksom lite grann av affärsidén att tro på sin lokala område och titta framåt och förädla. Vi ska ta in lite publikröster här, så sitta och fundera. Men jag tänker, när jag hör er, både Cecilia och Roger, så känns det som att ni är positiva. Mm, absolut. Det är egentligen inga större problem, lite lagstiftning där då som kan sätta hinder, men då får man hitta andra lösningar. Ja. Men varför gör vi det inte då? Jag tror att det har att göra med att det är ju fortfarande är... Det är ju rätt. Den kommunala världen är ganska trög. Det tar tid innan vi fattar att det händer. Är det ni så eller tjänstemännen som är problemet? Det är nog faktiskt båda. Ja. Så skulle jag vilja säga. Ja. Möjligen ni mer. Ja, det är lite oklart. Men det är också så, nu blir jag så här tråkigt problematiserande igen. Men jag tror att ändå det är viktigt att någon måste liksom vara lite slaven på triumfvagnen också. Mm. Och peka på dem uppenbart. Alltså, det finns ju en del i diskussionerna kring bidsen. Och möjlig implementering i Sverige. Det finns ju en del kritik som går ut på så att säga, den demokratiska legitimiteten i beslut som fattas av den här typen av styrelser. För det tror jag du Hansson sa, att det här är ju, samverkan funkar ju inte, därför att det vet ju inte riktigt vad det är. Utan det måste finnas liksom en fungerande organisation. En uppbyggd organisation för detta. Och då måste det finnas en styrelse. Mm. Och vem ansvarar den inför? Jag har inte några större problem med det, men vi vet att det är frågor som vi kommer att få. Har Roger problem med det? Alltså, men lite som jag sa, jag tycker inte den är så... Det är klart, bildar du en styrelse så kommer frågan säkert att uppstå. Men vi lägger ju ut den här typen av saker på andra aktörer, bara som upphandlingar. Jag tycker inte den är så här jättemagisk. Mm. Jag vill bara, varför först nu? Ja. Lite beror ju på, man kan tycka att kommunen är långsam, men lite är det ju fastighetsägarna som är intresserade nu. Därför att nu är man och investerar i city. Hettar du till här, märker ni? Ja, det är deras... Nej, och det är ganska logiskt. Om du sitter med en kortis och säger, nu ska jag plöja in 2 miljarder i den här. Det ser lite skräpigt ut på gatan. Det vore jättefint om någon kunde lägga 50 miljoner i och rösta upp den. Det är en ganska logisk tanke. Och det är klart att den kommer när man ska göra den här investeringen. Och att året innan är den inte riktigt lika het.
Så det är ingen slump att vi står här nu, utan det hör samman med att det kommer investeras väldigt, väldigt mycket i Stockholms stad de närmaste 5 åren. Helena, och sen Anna, och sen Per. Och då ska jag, alltså när det gäller skulden då, i den aspekten så har ju... Det fanns ett den aspekten att om det ska vara lyckosamt så måste ju det ska inte heller komma uppifrån staden. Nej, att ni fastighetsägare där ska bilda någonting och ni där. Utan det ska ju komma underifrån. Ja, att liksom, så att det är liksom lite grann verkligen prata ihop sig lokalt och sedan liksom... Men då är vi ju på samverkan steg. Igen. Ja. Kom dansa hambo in i stadshuset och så liksom, nej men alltså det måste komma från det hållet och liksom, men däremot måste det mötas upp också och för det finns ju ett ömsesidigt intresse. Jag håller på nu kring egentligen inte utifrån ett brottslighetsperspektiv men kring Brunkebergs torg där vi står med två fastighetsägare som investerar ganska mycket och där vi också då tittar på, det är ju en ganska halvdan plats kan vi väl säga, tillsammans med en halvdan gata som går därifrån. Och då tittar vi på den, hur kan vi gemensamt jobba kring den här, hur kan vi kanske vara med och dela på kostnaderna. Där kommer ju initiativet från fastighetsägarna som säger så här, just utifrån det här, vi investerar väldigt, väldigt mycket. Vi ser att det kommer att förändra platsen. Hur ser vi gemensamt till att platsen blir så bra som möjligt? Vin, Anna. Och sen nej, jag kan inte säga något annat, utan vi märker, vi ser ju på platserna att det börjar hända saker. Det är klart, vi vill investera väldigt mycket. Samtidigt som vi ser att platserna börjar bli väldigt otrygga, handeln går ner, Brunkebergstorg nämner du, ja det är ingen säker plats så att vara på. Men den har ju varit halvdagen några år tidigare. Ja, den har varit där ganska länge, men det är först nu vi fastighetsägare börjar agera eftersom vi ska investera. Så jag säger inte emot, utan jag tror vi alla har en del i varför det inte har hänt tidigare. Utan vi har massor med embryon, men det är nu det liksom triggar igång så att vi kan ta nästa kring. Men nästa år på Almedalen så kan vi blicka tillbaks då på att det första bidet, eller de första bidden har kommit igång. Det låter lovande. Vi har publikfråga. Hej, Lotta Lundberg heter jag och jobbar på Fryshuset. Och jag tycker att det är så intressant att ha den här diskussionen där, för att vi har jobbat både i cityperioden men också ute i Husby som ett exempel. Att mycket den här oron som finns i de här områdena handlar ju om rastlöshet och unga. Och liksom det är ett så grundläggande problem med att det är en brist på sysselsättning och annat. Och det jag tycker är viktigt att tänka på, det sitter ju som ett otroligt unikt område. I Husby, där är problemen väldigt stora, men man kan börja bygga med ett ID för att det är liksom lokalt och det är de som bor där vill verka för sitt område. Kontra City som faktiskt har besökare då av olika kategorier i samhället från hela Sverige. Det finns inte det här ägarskapet i det området på samma sätt att jobba utifrån. Per, vad tänker du? För det är väl en del av syftet med BITS att skapa just ett ägarskap och en identitet? Ja, men det tror jag man kan göra ändå, även i City faktiskt. För City består av olika delar med olika karaktärer, olika identiteter, med olika innehåll och så vidare. Och tar man tillvara på de identiteter och de innehåll som finns i respektive område och utvecklar dem, så tror man kan stärka identiteten och skapa just den här känslan för en plats. Men du har helt rätt, det är ju en tummelplats så att säga för olika människor just cityområdet där alla egentligen möts. Vilket tycker jag är en väldigt stor fördel med city också, där alla kan mötas på mer eller mindre lika villkor. Unga, de strömningarna, så är det väldigt mycket som kommer in från de olika förorterna. Men exakt, det är där liksom det sker en annan utveckling. Så är det. En annan fråga, varsågod. Det är ju väldigt rörande att höra att ni är så eniga. Jag vill inte försöka problematisera, men någonstans så känner jag lite grann, alltså man tittar på varför det inte har skett innan, så är det ju faktiskt en väldigt, väldigt stor investering. Och är man verkligen medveten om vilken komplex organisation ett BID är? Om man tar Bryant Park, det är aktiviteter från 7 på morgonen till 10 på kvällen. Och det är en enormt komplex organisation som ligger bakom. Man har gjort en väldigt stor investering som sen har gett avbetalning. Man mäter, precis som du nämnde, 2 gånger om dagen. Man tror inte att människor själva i enkätundersökningar kan avgöra vad man vill, utan det märks om de kommer där. Och är det för lite tjejer, ja, då tar man en aktivitet, då tar man bort lektiva aktivitet och säger, det här är otroligt komplext och det kräver kunskap. Är ni medvetna om det här?
Det vill jag säga. Kommer vi se nästa år att det blir två bild som verkligen är på riktigt? Nu har vi Per och sen har vi Kicke Björklund, VD bostadsbolaget i Göteborg. Per först. Jo, jag vill gärna svara på det. Därför att ja, vi är extremt medvetna om detta. Vi jobbar ju i vår organisation i hela cityområdet väldigt bildliknande egentligen. Gjort i 10 år. Idag har vi en organisation med 30 anställda i mer eller mindre deltid eller heltid. Bara 12 stycken städare som är i hela cityområdet. Vi har ju gjort den här organisationen i city. Men, och det är därför vi har tagit det här initiativet, för det vi märker är ju vilket fantastiskt lokalt engagemang det finns hos framförallt fastighetsägarna, exempelvis Sergelgatan eller Kungsgatan eller Vasagatan eller Biblioteksstaden, de olika delarna av cityområdet där du får ett enormt lokalt engagemang. Och kan man flytta över det sättet som vi har jobbat i 10 år med den organisationen vi har i alla de frågorna, 20 olika projekt per år vi driver i olika managementbitar. Kan du flytta det och implementera det i mera lokala delar, så som vi pratar om nu, då kommer vi att få en enormt bra utväxling. Det är jag fullständigt övertygad om i den här, på den här platsen. Nu ska, vi kan, vi vet hur man gör. Nu ska Kicke få ställa en kort fråga. Sen har ni 30 sekunder var som ett avslutningsanförande. Jag har funderat på det här med långsiktighet. Det här är ett vanligt långsiktigt arbete. Och just i siktedelarna så jag tror att det är väldigt speciellt där. För det är mycket transaktioner på fastighetssidan också. Och alla fastighetsägare är långsiktiga. Hur ser ni på det? Alltså jag menar, fastighetsägarna är långsiktig. Alltså med de som går ut och in, hur hanterar man det i en sån här vits? Den som vill ta den frågan, och sen har ni utnyttjat era 30 sekunder. Helena? Och tar jag dem nu? Ja, men du får svara kort. <sen. laughs> Attans. Här när vi har ett frivilliga samverkan, då löser man ju bara det så att då får man ju uppvakta den nya ägaren och ta in dem. Vi har Victoria Park som har gått in i Järva som har kommit in i styrelsen direkt. I USA när det är lagstiftare, då är det ju liksom, då är fastighet med för evigt. Alltså man kan inte lämna en bild, och det är en annan aspekt man ska ha med sig om man vill ha en lagstiftning med skattelösningen. Att man måste titta på och anpassa den kanske till, för det kan ju vara ganska mycket mer stelbent än vad ett frivilligt samverkan kommer vara. Sedan som en PT-övergång till Göteborg så vill jag bara säga att Gamlestan har ju liksom hållit på sedan 2001, och där kommer det en jättespännande rapport i höst med en utvärdering av den verksamheten som är, bygger på samma samverkansmetod som här. Och den, jag vet faktiskt att verksamhetsledaren nu är på ett annat seminarium just nu på Brå, som är i samma hus tror jag, och pratar om denna som Brå har, vilket är en märklig kock i detta trevligt. Eller inte. Ja. Roger. Ja, nej, men jag tänkte sluta med egentligen svara på dina två frågor. Förstår vi vilket stort åtagande det är i Brands Park, och kommer vi ha bid som rullar på samma sätt som Brands Park? Ja och nej, av exakt de två skälen. Därför att ingen av de platser vi tittar på är Brands Park. Vi har inte de förutsättningarna som de har. Men när vi tittar på Brunkebergstorg, på Vasagatan, på Sergelgången, som är det tre av de intressanta områdena och är piloter, så är det andra upplägg. Det tror jag. Och det kommer bero på platserna, det kommer bero på förutsättningarna, det kommer bero på vilka fastighetsägare vi får med. Vasagatan är en sån där det faktiskt har tagit tid, därför att det är några av fastighetsägarna som inte har varit fullt med, och då har det varit svårt. Så vi kommer göra det här, men vi kommer nog verka fram en annan modell. Och det tror jag också att det du var inne på, där är tiden. Jag tror att ett år är en alldeles för kort pilottid. Jag tror att vi kommer behöva ha lite längre engagemang innan vi säger så här: det här funkade inte. Och jag tror därför att vi absolut inte ska börja på Sergels torg för att säga så här: nej, det här gav ingenting. Utan börja med någonting som är lite mer hanterbart. Nej, men det är jättedyrt svårt. Man tar det svåraste som finns och det man verkligen vill förändra, och så blir det inte bra. Utan bättre ta någonting, ta de lägst hängande frukterna först. Norra Bantorget. Cecilia. Ja, men nu är vi överens igen, det är lite obehagligt. Jag tror också att långsiktighet är centralt. Och det är också ett av skälen till att man har valt den organisatoriska lösning på BIDSen som man har. Man vet att det måste finnas en fungerande struktur. Därför att annars blir det ett projekt som drivs av en eldsjäl, eller två, eller fem. Och så försvinner eldsjälen och då dör projektet. Och vi har ju sett så oändligt mycket sånt, inte minst när det gäller stadsutveckling.
i mindre skala men också i större skala. Och det får ju inte landa i det, och därför är jag också precis som Roger att det är inte bra att börja med Sergels torg, för det är den allra största utmaningen vi har. Att få en fungerande miljö där, en fungerande trygg miljö där folk faktiskt vill vistas och inte bara skyndas över så fort de kan. Anna, 30 avslutande sekunder. Jag hoppas att när vi står här om ett år igen, att vi har börjat jobba med formerna, skapa formerna för en, två eller tre piloter där vi då sätter det och kommit igång med det. Och nej, Bryant Park är Bryant Park, men tittar man till exempel London så finns det jättemånga bra exempel också på de här bitsen som kanske vi ligger lite närmare, som vi kan titta på och inspireras av. Bra. Per, 30 sekunder. Ja, vad ska jag använda dem till? Jag tror att man måste göra stor skillnad, som jag sa tidigare, just på de stora investeringsprojekten. Och se på bidden som ett management och en förbättring av platsen. Att ta hand om platsen kontinuerligt och jobba långsiktigt. Och se till att man har den här dagliga. Det tycker jag vi kan ta med oss från Bryant Park. Om ni ska ta med oss något. Att man är där, ser till att platsen fungerar varje dag. Man går ut på morgonen, kikar runt och säger men det här funkar inte, det här funkar. Det är i ordning och reda, allting. Låt dagen börja rulla igång. Och sen så tar man hand om den här 7 dagar i veckan och se till att allting fungerar. Allt är helt och rent och snyggt och fräscht. Och sen ser man till att förbättra platsen under hand hela tiden. Det tycker jag att man ska skilja på det och de stora långsiktiga investeringsprojekten. För det är en liten annan fråga. Det får bli de avslutande 31 sekunderna. Framför er har ni en liten fin bild från Bryant Park. På baksidan information om en studieresa som... Ja, sitter och samverkar med på ett litet hörn som vi gör. Tittar på mängder med olika bid i New York för att se vad kan vi göra utifrån erfarenheterna där. Tack så hemskt mycket. Även om vi inte hittar de där meningsskiljaktigheterna utan vi har snarare tagit armkrok, så tycker jag det var en bra debatt. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Tack så mycket och välkomna tillbaks på nästa seminarium. Thank you.